precis. Inte speciellt. På väg upp till Times Square nu. Okej. Där. Se vad vi hittar. Här är Baba Swimbo. Times Square. Det var gott. Nu är man mätt. New York strip steak i New York. Här har vi precis inte shoppat sneakers. Nu står jag här. Mitt i röran. Madame Tussauds här framme och lite mer grejer. Spela lite spel och ha det kul. Vad kan det vara? Jag lirar bort för att börja bli varmt. Jag ska leta upp lite grannställen nu. Här har vi lite fiskbrukar här. Vad sa du? Här kan du få din mat du vill i alla fall. I det här kvarteret. Ja, det är ju lite för långt än vad vi ska. Nej, jag måste ha lite gott här inne. Iron Building. Ja, men ganska främ. Ganska främ. Har man sett den i alla fall, hur du såg på det. Där klättrar på stenen, Central Park. Tror jag var inte svettigt. Jenny kommer här ner någonstans. Jäkla byggnader. Här bodde, bakom bodde visst Victoria Silvstedt, sa Jenny. Kolla invåningarna där. Jag kom precis in här. Tänk om man går till attack. Kolla vilken cute. Oj. Åh, oh, gött det ska bli. Pastrami. Vad stod det? Park. Och nu ska vi... Ja, jag vet inte. Vi ska till Jennys affär förstås. Åkning, säger jag. Men man kan åka runt och så vi kan åka en sväng där nere förstås. Det ser lite härligt ut. Ja.
en tandemcykel. Nej, men det där gjorde vi i Barcelona. Åh, varmt det här. Ja, det var varmt. Det är väldigt hett, det kommer hästpatrullen. Det är kallt. Sugen. Mycket. Det är så intressant att se vad det är. Kolla vilken jag kan fritt jag har. Nice. Ja, det blir intressant att se vad det är. Då kör vi. Kolla här, varmt är det. Jag är precis framme vid det memorial-grejen. Huset. Åh, det kommer några regndroppar. Det var fan skönt. Yes. Poliser överallt. Här borta har vi ju det. Ja, det var rejält. Hej allihopa! Vad heter det? David ska åka The Joker nu. Det var nära. Jag är jättehes även. Ifall du inte hörs vad jag säger, det är därför. Den är som insane i Stockholm. Ja, hur känns det? Känns bra. Du var strax på före här. Exakt, han har The Flashpass och går man före kön och så får man åka två gånger. Där har vi den. Så där ser det ut. Och så piper den till när det är dags att oh, nu kan du gå in, för nu finns det plats liksom. Hej, nu är det jag igen. Vad heter det? Ska visa kartan som finns över området. Här. Wow. Ganska många karuseller. Berg- och dalbanor. Mest berg- och dalbanor faktiskt. Och så där har vi, kolla, små korgar, M&M's korgar. Man kan åka hit. Nu ska David, ja vi har åkt Flume Ride, eller vad den heter. Det är därför vi är lite så här blöd. Lite dynsyn, det har blivit lite bättre. Kolla här nu, David ska åka den där. En träbana. Kom fram här istället, kan vi visa den här. Nu kommer den här. Taggad. Ja, okej, så. Men kolla den här.
Jag ska köra fritt fall. Ja. Fritt fall, det är den i mitt röda spåret. Gröna är åkt. Gröna har redan åkt, ja, precis. Där. Det här är sista dagen, imorgon bitti åker hem. Japp, nu ska vi gå och se på fyrverkerna snart också. Precis. Och nu börjar det regna, men kolla vad mysigt! Oh, nice ju. Yeah. Mysigt! Jag gillar att de har så här mycket att man kan sitta. Ska vi gå en bit till eller? Ja, vi gör det. Det är inte långt mot vatten där borta heller. Nej, precis. Där borta är Hudson River. Man börjar lära sig hyfsat i alla fall. USA nu. Det tog bara en vecka. Okej, äntligen säger jag. Äntligen. Målet med den här resan, det var den här dörren. Nej men typ. Det är Carrie Bradshaws dörr. Det känns helt sjukt. Helt sjukt känns det. Vi är typ två. Så jantligt. Hörru, vad tycker du? Det här är maxat. Det här är ungefär som Hollywood-skylten. Lika fram. Nu ska vi gå till där hon och Miranda köpte cupcakes. Asså. Magnolia Bakery. Peace out.